Nu har en av Kävlingens sämsta fiskare fått få fisk igen här. Peter Jönsson, han är inte, vet inte fan var fisken är igen. Där var den nere. Men han får väl inte upp den som vanligt. Är du glad nu, Peter Jönsson? Va? Man står och man riktigt njuter. Ja, det kan du göra sen när du har stekt den och lagt den på ett Mariekex också. Då kan du njuta av den. Ja, det kan jag ha kaviar på andra hand. Ja, det kan du ha nu. Ja, där kommer han ju fint ju. Nu ska vi se om han rider ut och landar den här fisken. Då är den inte så tokig ändå ju. Va? Den är hur grann som helst. Ja, den är grann, men den är ingen stor. Nej, men titta vilka power du har ändå. Va? Den släpper den för dig snart. Va? Var är den nu henne någonstans? Ja. Där var den denna gången, ja. Ja, nu ska vi se när farbror Graciös, han går ner på knä här och ska plocka upp fisken. Det gör han med livet som insats. Det kan ha stor chans att han står på huvud rätt ut i vannet. Han plaskar i nu ju. Ja. Ja, men den är grann du. Den är jättegrann. Nu ska vi se hur han ska rida ut detta, Peter Jönsson. Titta nu här som han bär sig. Har du sitt? Jag har ut avgående drag eller innan sen så sticker fisken. Ja, man är på knä så. Ja, visst. Han får ligga på knä även om han fiskar. Det är inte bara himma, han får ligga på knä. Man känner liksom fingret bara ramlar ut. Så ja. Det var sluta precis som vi trodde. Han tog flödan för han. Det är tur att det finns kineser som bara gör sådana. Ja. Är du lycklig nu, Peter Jönsson? Ja. Då tar jag och stänger kameran. Ja. Ja.